God morgon och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Jag har precis avslutat den förra vloggen så ni kanske känner igen den här bilden liksom. Jag ska iväg och jobba nu så jag tänkte bara snabbt starta en vlogg. Jobbar imorgon också och sen är det 3 dagars helg. Det är ju midsommar så att ni får hänga med på midsommar tänker jag lite grann. Det är väl inte något speciellt så men lite delar av familjen kommer hit och vi ska, bara göra ungefär som förra året. Ni vet inte om ni har sett midsommarvloggen då, men då var det jättefint väder, nu ska det regna. Ja. Okej, men vi syns väl när jag kommer hem från jobbet och det är väl 8 ikväll, så om 12 timmar. Hej! Nu ska Johan gå och klippa gräs och jag ska plantera, eller inte plantera, ja, men jag har köpt en till sån här kruka, fanns bara en liten kvar, men till Johans dahlia som han fick av sin moster när han fyllde år. Den stora har redan liksom försvunnit, men det kommer ju massor med knoppar här som ni kan se, så det blir ju bra. Fy fan hörni, jag vet inte om ni ser men det är otroliga mängder mygg och knott här. Alltså jag hoppas ni ser hur mycket de liksom... Pixie har ju fått såna här droppar för mygg. Så jag tror inte att de är på henne, eller ser i alla fall inte ut så. Hon hade ju så mycket mygg på magen och sånt tidigare, men nu tycker inte jag att jag har sett någonting alls. Men vad säger du tjejen? Du kanske ändå vill gå in eller? Det var lite jobbigt. Mm, då har jag ändå kissat och sånt nu. Ja. Jag snackade ju om att vi ska ha midsommar här, men det ska ju regna otroliga mängder just imorgon. Och sen ska det bli lite bättre igen lördag och söndag. Så vi har ställt in imorgon. Mm. Och jag vet inte, så här, vad ska vi med maten om ingen kommer? Så jag hoppas att de kommer lördag eller söndag och vi får se hur det blir. Här tänkte jag ta bort lite ogräs. Det är inte jag så bra på. Sen sist ni såg det. Nu tycker jag ändå att det har växt väldigt bra här måste jag säga. Ja, jag kör på. Jag har en till slagit ut, så den ska vi ta in och lägga i vasen med de andra två. Visst? Ja, det blir väl bra. Jag ska ta en sax. Och har köpt en kruka. Som verkar vara väldigt spännande. Jag tänker om den här pelargon, om den ska få, ja den här ska nog faktiskt få växa nu tror jag. Tur att jag tog in lite jord. Men Pixie, vad är det med dig? Vad är det som luktar så intressant? Är det jorden? Oj, förlåt. Så. Den får stå där nu i alla fall. Kolla här. Kommer komma någonting. Det är lite starkt. Mm-hmm. Det är inte så bra då. Den är i maskinen. Mm. Ja.
ytmått kan det vara? HA. Ingen aning. Glad midsommar, va? Det är 15 grader. Och det regnar. Och mer ska komma. Så som ni kan se, så vart det inte så mycket midsommar. Visst inte, Pixie? Jag ska ta och dammsuga lite grann. Eller jag ska inte dammsuga, den här ska dammsuga. Här uppe. Behövs. Hoppas den har laddat nu. Skämtar du med mig? Ja, det var ju synd. Jag skulle i alla fall dammsuga här uppe. Men nu ska jag hänga upp och hänga ner tvätt i alla fall. För jag har en tvätt som är färdig. Och här ska lite grann hängas ner. Och det där också. Och sen i mig en till tvätt. Det är fredag, midsommarafton. Men som sagt, det regnar väldigt mycket. Så blev att vi ställde in idag. Och kör imorgon. Så att imorgon så kommer folket från Pajala. Och då ska det vara lite bättre väder i alla fall. Typ regnar lite grann, men inte lika mycket. Så då kan man ju grilla ut maten som jag köpte. Och kanske sitta i lusthuset. Kan man inte det så får vi sitta inne. Nu blinkar mitt batteri igen. Vad bra det går idag. Vilken rolig dag. Ja, men så jag passade på att städa. Johan gick och tog en nap och så han är helt slut. Så han ligger på soffan och sover nu. Och jag kom precis hem. Han plockat i Älvsbyn hade öppet soja på Instagram. Så jag frågade Lotta om hon ville få med dit. Och vi får till, ja, dit. Och kolla på lite inredning. Köpt lite grann. Ni kan få se sen vad det blev. Och köpte jag med doftpinnarna med hallonkvitten. Alltså gud, det låter så gott. Så jag hoppas att de känns nu. Jag har ju sagt att doftpinnar mest bara försvinner i det här stora huset. När man bodde i lägenhet så var det mycket mer tydligt att det faktiskt var någon doft man hade. Nu bara borta. Men ja. Ja, men, och sen var det lite spontant. Marcus och Lotta kommer ikväll då. Så kan vi bara sitta inne vid bordet och liksom bara ha en vanlig, alltså, kväll typ. Inte något så midsommaraktigt direkt. Om jag inte tar på mig midsommarklänningen då. Men det finns inga blommor ute att gå och plocka för syrenerna. Allt har bara regnat bort och liksom, nej. Så det blir ingen bukett i alla fall, tror jag. Jo, så vi ska göra tre rätter. Förrätt, varmrätt och efterrätt av något slag. Ja, så vi köper det. Så det blir ändå någonting som händer ikväll. Men inte midsommarfirande så. Men yes, nu ska jag ta tag i lite tvätt. Hej. Kolla vad tråkigt. Där gjorde Pixie när hon var en liten valp. Att du kanske kunde flöta ihop lite. Men ja. Då har vi lite så här tvättmedel och sånt. Jag började gå runt och snacka här lite grann när Johan ändå sover. Stackarn att han kan sova. Jag går runt här och flyttar på grejer. Och ja, men jag nyss ringde. Mamma är hos min mormor på, ja, men typ vårdcentralen. Och då brukar hon facetima därifrån. Så jag går runt och visar till hela huset. Och, ja. Men vad heter det? Kolla här. Den här köpte jag. Den var ju svingod att lägga på, alltså nacho chips. Så att, det här var tips. Tips. Någon minut innan middagsgästerna kommer. Det här är ju varit min plan alltid. Att jag måste stänga. Jo, de här borden måste dammtorkas. Och målas om de ska vara här. Vi får se. Vi köpte... Nej, men då ska de vara här. Vad heter? Vi hade de här i vår lägenhet i Pajala. Köpte vi. Det är egentligen bord från... Men herregud. De här har varit i någonting i förrådet. Ja, typ 3 år. 2 år. Ja. Ja, sen vi flyttade hit egentligen. Vad heter det? Ja. Så egentligen är det typ några gröna bord från Jysk som vi köpte. Så tog vi bort benen, målade om. Köpte såna här knoppar. De vill jag fortfarande ha. Men jag vill måla här i någon annan färg. Tror jag. Det kanske blir jättefint som sagt. Vi får se. Så det blir som en avlastning där. Så nu åker tvn bort. Igen. För så blir längre än borta. Och sen har ju min plan som sagt varit att ha en lampa. Så Johan har gjort ett litet hål där uppe, ser ni? Oj. För att man ska kunna ta el där och så hänga. Så det förberedde vi. Så det har jag vetat ändå ett tag. Och så tänker jag att den ska hänga så här långt ner. Fint. Oj, så fint. Och nu bara, nu gör vi det. Visst?
Ja. Har vi gjort dem själva? Nej, vi har inte gjort dem själva, men vi gjorde om ganska mycket. Luckan? Jo! Har vi gjort luckan själva? Vi har gjort, jo. Var det inga luckor då? Jag vet inte, men det där ser ju inte fabriksut. Det ser inte så köpt ut, nej. Nej, det ser inte så fint så åkt ut heller. Men... Se där. Ja. Undrar varför. Det kanske var utan lucka och ben bara. Ja, jag vet inte. Ja. Men nu lägger vi upp det här. Så jag ska ta lite blommor. Det är inte så mycket blommor. Men de här vita där och lägga i en vas. Då blir det något i alla fall. Så jag har klänning och stövlar. Ska se hur jag ska lägga kameran då. Och jag tänker att jag ska bara locka mitt hår och sminka till mig lite mer. Så är jag redo sen. Jag har en sax. Det här är ju faktiskt förra årets midsommarklänning. Men jag ska ta min blåvita långklänning som jag hade i Frankrike. Och ha imorgon tänker jag. Så jag sparar som den till det idag. Så kör jag den här. Idag det blir inga kransar för att, ja, vädret, hallå. Finns inga blommor heller och jag har inte orkat köpa någon dyra blommor i butik för att göra en krans. Alltså, nej. Så, jag ska ta lite där. Visst är jag kreativ? Jag hittade sådana här som jag skulle göra någon pepparkaksgrej i till jul. Men det blev aldrig. Och det är ju som en silikonform. Men då la jag is i dem. Så nu är jag små pepparkaksisbitar på midsommar. Skitsamma, det här är någon typ av drink. Och så tänkte jag en mango och chili och tomatsalsa. Lite persilja. Och sen lite steka lite kräftskärtar till det. Riva lite västerbottensost och det här på. Nugget. Det tror jag kan bli en bra förrätt. Jag har ingen aning, jag bara... Jag köpte typ det jag såg. Ja. Vi vaknade 8 tror jag. Jag gick ner och diskade och hade massa glas igår. Även om vi diskade liksom under kvällen igår så blir det lite grann när det är rätt där. Så att det var så skönt att bara få bort det för att igår man orkar liksom inte på kvällen. Lockat mitt hår. Synd att inte min syster är här redan. Då hade hon fått locka för det blev väldigt fint sist. Sminkat mig lite och håller på att måla mina naglar därför jag går runt så här. Och jag tror jag kör på den här klänningen idag. Alltså jag älskar den här. Den är så alltså luftig och alltså typ tunn, men och den har så fina liksom former och allting. Just att man kan dra åt det. Oj. Man kan dra åt lite grann och sådär. Sen är det väl lite genomskinligt som alltid när man har vitt, men ja. Och nu ska jag faktiskt försöka göra en krans av lite, som sagt, sirenerna döda. Det är inte så mycket annat som har liksom kommit och väldigt mycket regnade bort igår. Men jag ska ta lite så här de här vita små blommorna som växer överallt. Om de finns kvar. Och sen lite som jag har i såna här krukor. Och ska försöka göra en krans. Och sen nu börjar folk vara på väg hitåt från Pajala. Men det är ju någon timme bort så. Ja. Och. Nu ska jag göra. Så. Nej gud vad just. Jo jag filmade nyss. Johan och Marcus var hämta. Nu har vi alla sängar som vi ska ha. Inför att de här stora gänget ska hyra gårdshuset. Så de var hämtade som sista sängen då. Och ser ni vilket väder vi fick? Det är kokhett. Ännu lite mulet, men alltså, så sjukt varmt. Bara sådär helt plötsligt.
Och ingen regn just nu. Och igår öste det ner, så jag kände att gud vad skönt att vi tog idag istället. Alltså så bra. Så vi kör liksom midsommar nu dagen efter midsommar. Men vad är det? Men vi hade det jättetrevligt igår med Marcus Lotta också. Så att det var inga problem. Och så gott. Vi gjorde ju någon sån här kräfte grej på stekt bröd med mango och tomatsalsa. Alltså jag bara, jag vet inte riktigt vad jag gjorde. Sen gjorde de langos med skagenröra. Jättefräscht och gott. Och sen så gjorde vi någon efterrätt med någon grädd, vit choklad, grekisk yoghurt, jordgubbs, lime grej. Ja. Men då vet jag det till nästa gång. Välkomna till en ny dag. Nej, nu försvann solen igen. Och midsommar, dagen efter midsommar. Jag börjar trilla in folk här. Hallå! Du missade vår ankomst. Jag gjorde det, men jag hörde er. Och det är kul att åka husbil. Ja. Jo! Är det Oliver? Är det Oliver? Får du vinka? Får du vinka med? Du sa hej, hej! Hej, hej! Ska du vinka nu till Momo? Eller farmo, ska du vinka? Stackars mamma sitter ute i regnet. Hej, hej! Ska du vinka? Hon vinkar du till dig. Nu vinkar du. Ser inte. Kolla! Ja, det är fluga. Det är fluga. Nej! Jo. Han skulle gå och hämta någonting. Kom här. Kom här. Tja. Nu får du gå närmare och ge. Det kan vi inte ha. Ska du ge melon till grisen? Kan ge här kanske. Ska mamma ge? Titta. Att de är skåna så noga. Oj, vad gott det är. Nu kan jag. Kanske går att ladda upp, men kolla så. Oj, vi kan inte ha på att laga mat. Alltså, nonstop typ. Men här börjar vi få i ordning. Ida och mamma har dukat. Ida har plockat lite blommor. Någon potatissallad, någon melonsallad. Sen kommer en massa grillat och annat. Ni är så tokiga.
kotte. Har aldrig gjort det tidigare, så jag vet inte hur Asanneko smakar, mycket fläder eller inte. Men fläderpanna, pannacotta och så lite jordgubbar och mynta på. Och det blir liksom efterrätt. Enkelt, snabbt, klart. Jag skulle göra en paella också, men alltså när nu är klockan så mycket så jag klickar inte. Är du kissnödig? Nu blir det lite buffé här av resterna. Nu har mina syskon åkt och alla barn. Så nu är det bara min mamma och Thomas och Johan som har här. Så vi ska få en liten loppis. Eller Johan ska hålla på och sätta på den. Men jag ska följa med de andra på vårt loppis. Nu ser jag verkligen inte mig själv. Vi var till loppisen och hittade ingenting. Och nu har mamma och Thomas åkt hem till Pajala. Så jag och Johan här ensamma på gården. Imorgon är helgen slut och det är dags att jobba igen. Pixie ligger helt utslagen. Får du inte lägga dig i skuggan då? Ja, tokigt. Och Johan håller på att röja upp och Marcus ska komma hit snart igen och göra något. Ja. Jag tänkte jag kunde visa här inne lite grann till er. För nu har vi tagit bort sängar härifrån. Och alltså allt annat ska också bort. Men vi har inte riktigt hunnit så långt. För att här låter alltså värmegrejen nerifrån. Den är som här under. Så jag tycker att den låter. Det är som ingen som har sagt någonting eller så. Och Johan verkar inte heller störa sig på det. Men jag tycker att det är som ett ljud då och då som jag inte hade velat sova i. Så nu har vi flyttat upp alla sängar upp. Och så får det här bli typ kanske... Ja, jag har ingen aning. Ni kan ju säga vad ni tror. Nu hade det kunnat vara typ skrivbord och så här. Alltså att vi tar bort allt sånt här. Och börjar om. Men fönstret är ju ut mot vägen bara. Så det kanske inte känns jättekul. Eller inte ut mot vägen, men ut mot skogen. Och här uppe då. Här är ju den här dubbelsängen. Och så har vi köpt nya täcken nu igen. Tidigare så hade vi bara massa hyllplan där och typ sängkläder och sånt. Men det kan ju funka lika bra som ett sovrum. Och det är som en dörr och sådär. Och alla som bor här känner ju varandra. Vi bokar ju inte in flera sällskap samtidigt. Så att det gör nog ingenting. Och här mitt emot, då har vi ju den här sängen. Vi måste fixa benet på den för den mådde inte så bra. Så det är därför den står i mitten också. För jag skulle dra den därifrån dit och då lossnade mittenbenet. Nej, men vad är det jag ser? Alltså hallå, vi har ju dubbla bäddmadrasser. Jaha! Den här ska ju vara på andra sängen. Den ska vara på den. Mamma frågade också, hon bara, är det ingen bäddmadrass? Jag bara, nej. Men jo, det är ju den här. Den har bara råkat hamna här nu när vi har på att fixa om. Bra, då vet vi det. Skönt. Den där stod ju där nyss, men jag funderade på att lägga den i det hörnet så att den inte blir så jättenära den här sängen. Det här var den vi hämtade nu igår, eller vi, Johan och Marcus. Och då har jag beställt en ny bäddmadrass till den. Jag ska se, den ska in mot väggen där. Sen måste vi fixa några rullgardiner hit, men det hinner vi inte göra nu. För att det blir ganska ljust. Här stora fönstret har i alla fall en rullgardin. Så då får vi plats. Det är ju 4 vuxna och 2 barn som ska sova här under PT Summer Games. Och de ville gärna ha 2 dubbelsängar och 2 enkelsängar. Och då får vi som betalt efter det också. Så att, ja, och sen kommer vi inte behöva köpa så mycket mer sängar, hoppas jag. För nu får den liksom inte plats mer. Ja, det är väl eventuellt om man lägger någon säng där nere ändå. Och ja, säger att ja, det kanske låter lite grann. Typ. Jag vet inte riktigt. Det är så härligt ljus i det här rummet. Ja.
nu har vi alltså 8 stycken såna här stolar. För jag sa att jag hade beställt, eller inte beställt. Jag köpte via Marketplace igen. 4 till och ett vitt bord. Det var ju som ett litet paket. Ja, men det såldes alltihop. Och då tänkte jag, ja, ett bord, vad ska jag med det till? Men la in det i gårdshuset. Jag ska gå och visa er, för det blev faktiskt ganska fräscht och bra typ. Men då har vi ju då 6 stolar här runt om, tänker jag. Och sen de där 2 ligger kvar lite sådär leksaker där. Men de här 2 får man bara ha någon annanstans. Och sen om de behövs så får man väl plocka fram. Eller typ om vi kanske vill ha i det här rummet. Kanske vi vill ha någon gång ett bord som skulle kunna passa med. Nu håller jag på att ramla det. Då kanske det skulle vara fint med 8 stycken sådana stolar. Eller 10 eller 12 eller vad man väljer att köpa till. Så att det skadar absolut inte. Men jag som ändå helt enkelt kände att jag vill ha 2 till här. Och det var ju jättebra. Kanske ser lite, jag vet inte, mycket ut för det lilla bordet. Men jag kände liksom att det var så tomt. Det behövdes någonting. Den där tavlan har jag haft i gårdshuset. Jag presenterar jag torkat av stolarna och bordet och sådär när jag ändå håller på. Den tavlan har ju varit i gårdshuset, men jag tror jag lägger upp den här igen. Eventuellt att det kanske byter motiv eller något, men jag kommer som aldrig riktigt fram till vad jag vill ha för motiv. Så, Ja, Johan är långt tillbaka släp nu, för hon är släp av Marcus. Vanlig ordning. Jag ska ta över er till gårdshuset. Så våra gamla köksstolar hamnade här. Och bordet som följde med då på köpet. Så jag ska torka av den här också, det har jag inte gjort än. Så där, så kan man bara fixa något att lägga upp här och pynta lite där. Den här hängde vi också upp, den hittade jag på reprisen för 40 kronor. Helt ny förpackning från Åhléns. Var ser man drar? Oj. Nu måste jag saker med en hand. Oj, vad händer nu då? Det var den där grejen som är till fönstret som körvade. Men så nu är det som bara vitt och fräscht här. Jag ska hänga upp den tavlan också där under. Vad roligt. Jag tycker det är så mysigt där med den där lampan. Och jag vill också ha ett litet köksbord bara så där vid fönstret. Gud, så härligt. Faktiskt. Vi passade också på att vara till Rusta nu när vi ändå var. Vi skulle egentligen kolla en bädd till dig, men det fanns ingen i din storlek. Så vi ska se om den finns i Pite istället. För vi tänker att hon kanske ska ha en ny. Den andra är ju ute och inne och här och där och överallt. Och nej. Det känns som att hon får ha den ute och så får hon ha, alltså så här, ute när vi är typ ute och hon vill chilla någonstans eller så. Och en ny fräsch som ska vara i sovrummet, tänker vi. Det här har vi köpt tidigare, men det tänkte jag att vi kanske lägger upp ikväll. Nu är klockan 8:30 redan, tror jag i och för sig. Men det är ju sommar, hallå! Det är alltså sån här plastfilm som ska vara på fönster i badrummet. För att här nere så, ja, man ser in. Sen tog vi faktiskt sånt här golv också, alltså från Rusta. Först tog jag den var som lite varmare och så hade den sånt mönster. Och sen såg vi den här som var så, men lite kallare i färgen. Och vi funderar faktiskt på att lägga, där uppe är det ju plastmatta, i gästrummet och i mitten av rummet. Och då funderar vi på om vi ska lägga kanske något sånt här bara och göra det liksom enkelt för oss att lägga på. Men vi har inte kommit så mycket mer i de tankarna än att vi såg att man kunde ta prover och tänkte, kul att ta prover och se. Men då kanske vi börjar med mittenrummet. För där, och tanken är ju bara upp den här soffan vi har dit och köpa en ny någon gång. Och ha här nere så det blir som ett litet tv-rum för oss typ där uppe bara. Och så, men jag vet inte, typ ett allrum, alltså nej, jag vet inte. Lite sånt. Köpte tvål både hit till oss och till andra huset. Jag tycker den här original bara luktar väldigt fräscht. Johan köpte
Jonsson. Lampa. De här var på halva priset. Så då köpte jag nya till gårdshuset. Sån här att fylla på till gårdshuset. Och soppåsar. Just det, glömde säga. De här nya, de är tydligen i trä. Så det kan man se på typ sitsen. Att den har som börjat spricka lite grann. Plus att de har såna här svarta där. Så då vet jag inte om det här är gamla designen. Eller om de här som jag har i plast är gamla designen. De har inga svarta ploppar. Och jag tror de är betydligt bättre på att alltså, hålla. Men jag tror inte att ni ser. Där är trä, där är plast. Så det spelar absolut ingen roll. Det är bara de svarta grejerna, men det stör mig inte alls. Så det kan ju vara bra att tänka på om ni själva vill köpa sådana här på Marketplace eller om de finns i butik. Jag tror inte plast finns, eller så är det tvärtom att de är trä. För att jag försöker googla och jag visste ju som sagt inte att det fanns två olika. Men jo, så att ni liksom håller koll på då om ni vill ha plast eller trä. Själv hade jag nog faktiskt köpt plast. För jag tycker det är ju jättelätt att torka av. Ni vet, vi är ju skitiga gårdsmänniskor. Så här sätter man sig med jordiga arbetsbyxor och så vidare. Och äter en snabb lunch. Mm. Så då är det väldigt lätt att bara kunna torka av med papper och vatten typ. Så jag hade absolut gått på trä. Nej, plast menar jag såklart. Så. Hallå, välkomna till slutet. Jag tar och avslutar den här vloggen precis som jag startade den. Exakt samma outfit men en ny vägg. Bokstavligt talat en ny vägg. Jag har beställt de där två postersena. Sen ska jag byta ut den där bruna ramen till en likadan som de här vita. Den där har fått sig en ny ram. Och sen ska vi flytta lite grann så det kommer till liten hit också. Men det kan vi ta nästa. Jag har haft en ofrivillig blogg. Nej, det har jag också haft. En ofrivillig vloggpaus sen midsommar. Och nu är det en och en halv vecka senare typ. Men det är för att min kamera har varit full. Och jag har inte velat tömma den. För jag vill liksom rensa allt. Och jag vill inte vilja göra det förrän jag liksom vet att jag har fått över allting till datorn. Och redigerat färdigt. Så att det inte är liksom, jag tror att allting är på datorn i redigeringsprogrammet. Så försvinner jag. Ja, och då har det inte varit någon vits att jag startar någon ny. För att jag, då kommer jag väl ligga efter igen och igen och igen. Liksom med, ja. Skitsamma. Jag ska avsluta vloggen nu. Tack så jättemycket för att ni har kollat och vi syns igen i nästa. Ha det bra. Glöm inte att gilla om ni tyckte om det här. Hejdå!